Men vi ser att i Sverige har blivit ett slags skatteparadis för stora förmögenheter. Det är bara att titta på våra grannländer. Jag åkte till Norge till exempel. Ja, men de har en skatt på stora förmögenheter. De har en förmögenhetsskatt. Ja, men, och många andra europeiska länder också, alltså vanliga ekonomier. Ställer man Sverige mot väldigt många andra länder så märker vi att vi har inte den typen av mer jämlik beskattning. Ska vi skapa trovärdighet i vår skattepolitik och känna att människor har tillit till att alla bidrar efter sin förmåga? Och det är därför jag betalar skatt, för att min granne också gör det och för att alla de rika också gör det. Så att vi tillsammans kan ha vård, skola och omsorg och goda försäkringar. Då känner vi behöver förstärka legitimiteten i systemet. Mm. Men samtidigt, alltså, var ska gränsen gå till exempel vid arv? Ja, men, jättebra fråga, det får man ju titta på. Vi sätter ju ganska höga gränser för det. Så att det, i grund och botten är det bara några procent av Sveriges befolkning som träffas av de här kapitalskatterna. Så det har ju vi varit väldigt noga med, att vi tycker att det är i den delen legitimiteten saknas, som människor inte känner förtroende. Att de som har väldigt, väldigt mycket bidrar inte tillräckligt. Så att vi kan tillsammans få bättre förutsättningar för varandra. Vi vill ju att alla som vill starta ett bra företag och bli entreprenörer ska kunna bli det. Ja, men då måste de som nu har skapat en, eller har fått i arv en väldigt stor förmögenhet, då får de också hjälpa till lite så att vi tillsammans kan lyfta hela svensk ekonomi så att alla får vara med. Men hur ser du då på risken för liksom skatteupplägg och liksom skatteflykt? Ja, men precis, det där får man ju frågan. Och det är därför jag särskilt lyfter att väldigt många andra länder har just detta. Det är därför det funkar ju för väldigt många andra länder. Och där håller jag ju helt med dig om att skatteflyktsfrågan är enorm. EU kan göra mycket mer. Vi vill ju redovisa mer av företagen. Vad är de placerade till exempel? Och så. Där är det andra partier som inte vill det. Så skatteflyktsfrågan är en konfliktfråga både i EU och i Sverige. Där jag tror att vi kan göra mer även där för att höja trovärdigheten i vårt system. Att människor ska känna att alla bidrar. Därför ska också jag bidra. Och då kan vi bygga upp starka system för våra barn och äldre och för vidare utveckling av vanliga löntagares möjligheter att utveckla sin kunskap och kompetens. Mm. Och vilket tak vill ni ha för ISK? Vi har lagt oss på 1 miljon, tror jag. I alla fall. Och där är det också bara några procent av svenska folket som ligger över det. Och det är för att det är i grund och botten en subvention av stora förmögenheter. Och där tycker jag att det blir olyckligt om personer med väldigt stora förmögenheter kan laborera med sparformerna så här. Att man undkommer så att säga genom att det blir så stora skillnader mellan sparformer. Det är inte jag så säker på att det är schysst. Att då kan personer med otroligt stora förmögenheter placera sig här. Ett ställe där jag tycker att småsparare funkar bra. Alltså det är ju ändå en fördel med ISK att det beskattas löpande och småsparare kan få handla med värdepapper på ett administrativt trevligt sätt. Det är väldigt bra. Men just av den anledningen också tycker jag att då sätter vi ett tak. Så att vi höjer inte värdet, utan vi sätter ett tak så att det inte blir så stora skillnader mellan sparformer och bara ett sätt för personer med extremt stora finansiella tillgångar. För många svenskar äger grejer, men då är det, eller äger mycket, men det är ofta i bostaden. Finansiella tillgångar har inte så många, utan det träffar ju också bara 2-3% av svenskarna. Och det tycker jag är rimligt att vi inte har ett kryphål, en sparform där man alltså inte beskattas enligt den ordinarie beskattningen. Det var inte till för dem, tror jag, den här sparformen. Samtidigt så har vi sett nu efter eller under pandemin att Stockholmsbörsen har gått extremt bra. Så det finns ju nog ändå många småsparare som inte skulle hålla med dig utan känna att det slog mot dem. Ja, men det ska det inte vara. Det är därför vi har satt en gräns som just ska träffa 2-3%. Och då apropå börsen, har ju gynnats av rekordlåga räntor. Vad tycker du om det börsklimat vi befinner oss i nu? Det är konstigt att vi har så låga räntor.
Alltså det har vi i hela västvärlden, att det är kostnadsfritt att låna pengar. För vanliga svenska hushåll tror jag framförallt det märks på bostadsmarknaden. Att vi lånar så otroligt mycket, det driver upp priserna på ett extremt sätt. Det är en sensationell prisuppgång ifrån, om du räknar från 90-talet. Och det driver upp markpriser och gör att det blir svårt också att bygga billiga hyresrätter. Så i grund och botten är det inte bra. Jag tror inte det är normalt i en ekonomi att inte ha en viss kostnad för att låna pengar. Och varför kan inte då räntorna höjas lite då? Och det är ju den låga inflationen. Vi har en för låg inflation. Och där kan ju vi politiker och finanspolitiken komma in. Vi kan få bort arbetslösheten och se till att vi får upp löneökningstakten och få igång inflationen på det sättet. Och det ser ju jag som min huvuduppgift, att bekämpa arbetslösheten. Det kommer vara otroligt viktigt i framtiden. Och där tar du till exempel upp det här med skatterna. Det är ju en del till exempel att den här regeringen ägnar sig åt att bara rikta in sig, tycker jag, på ungdomar som är 19-20 år som blir anställda kanske av hamburgerföretag och då får de en subvention. Jag hade ju önskat en arbetsmarknadspolitik där vi fokuserade mycket mer på de som står långt ifrån arbetsmarknaden. Få in dem. På det sättet kan vi också få upp löneökningstakten och få igång inflationen. Mm. Så tolkar jag dig rätt? Ska man liksom hantera den kraftiga börsuppgången och de höga bostadspriserna genom att få igång inflationen? Är det lösningen? Ja, det är det som politiken kan ju... Politiken har tyvärr inget med... Kan inte styra penningpolitiken i allt väsentligt. Och där noterar jag ju ändå att det är det här med inflationen som gör att räntan ligger på det här låga... Sen är det ju väldigt trevligt att betala låga räntor, det vill jag säga. Det är inget fel, det vill jag inte ha upp på något sätt. För det kommer ju också bli dåligt för många som har belånat sig, så att säga. Men ska vi på något sätt dämpa prisuppgångarna här som vi ser på bostäderna, då måste vi fundera också på hur får vi den här ekonomin i grund och botten att fungera på ett bättre sätt.